Ja, då ska vi köra en random för att ta fram lagen här. Då ska vi se live skriver vi där. Och så ska vi öppna upp break nummer ett. Här har vi dem, spotsen där. Tack alla deltagare. Och då kopierar vi dem. Slänger vi in dem i random som vanligt. Och detta är då alltså första breaket. Timestamp. Klistra in. Och lycka till. Three times. Kopierar vi. Och klistrar in. Där har vi dem.